direkt än vad vi hade kunnat öppna upp sig ordentligt istället, så blir det missad ut. Det är Bjart som gör bort sig. Han stannar upp flera gånger. Kroketan, en pass till Neymar! Bjart fäller mannen. Det finns i Trelleborg. Nu ska vi se Trelleborg, Sancho. Det var ett det är så snyggt. Det går så snabbt när han får fram den här till Atal. Nu får vi se här då. Det är Bjart som kommer fram. Ronaldo, Bjart ska rädda den med stegen. Den läggs till höger. Och Bjart gör det 3-1. Kroketan hittar till Neymar. Vad hittar Neymar på? Ja, inte super igen. Till Neymar på ett skott. På hittar inte Mbappé, kan Mbappé göra någonting av skottet? Ah, det är så tydligt, han får in den där under målvaktens ben eller någonting. Gera någonting, här kommer Sandbaksim i alla fall, vrider in den, får ett mål, okej. Bakare, det kanske lever. Det finns Neymar, det är noll lofter in till Sandbaksim. Det är ett fantastiskt fint mål. Så vi ser då, en gång till Afton, där har vi den också. Fällermannen köar,